misslyckas. Nu över till IM-grupp B. Och samma sak här. Här vill man först och främst få till en IM-norm. Det är det spelarna är ute efter. Och vad säger du om den här gruppen? Ja, det här är ju intressant, för att den som har störst chans av svenskarna att göra en IM-norm, det är Linus Johansson. Men han har redan tre stycken IM-normer, så han behöver inte den. Han behöver bara höja sitt ranking till 2400 för att få sin IM-titel. Och just nu har han 23-38 då? Ja, så han har en bit kvar. Men ett bra resultat så är han ju lite närmare. Mm. Jag tror tyvärr att de andra svenskarna får lite svårt att göra IM-norm i den här gruppen. Utan om jag skulle tippa någon så tror jag faktiskt att Jakob Carstensen från Danmark är den som har störst chans att göra en IM-norm. Mm. Han har ju också nästan elotalet inne där, va? Man ska ha över 24, va? Ja, han har haft över 24 tidigare. Aha. Och han har två normer redan. Så om han tar sin tredje norm här så får han sin titel med en gång. Ja, vad kul. Så att han har verkligen chansen. Om vi tar själva titeln då, vem ror hem hela spelet då? Det är samma sak här, han känner inte till Golubka från Ukraina. Bulgaren Milchev, han var ju med i Danmark nu förra helgen där jag också spelade i en annan grupp. Så honom har jag åtminstone sett spela. Mm. Och han verkar väldigt effektiv, han spelar snabbt och verkar farlig. Men det gäller ju också Bejon. Mm. Det är också farliga spelare, så att lite svårtippat. Han är ju dessutom stormästare, Björn. Han är stormästare, så att han har ju lite extra. Han spelade väldigt bra i Delta Lift Open i Tylösand här för tre veckor sedan. Så att kanske ändå att Björn är favoriten. Vi har också en dam i den här tävlingen. Mm. Det är enda som i de här tre grupperna. Elinor Frisk. Elinor Frisk, ja. Det ska bli jättekul att se henne. Hon är ju ganska lågt rankad här, men hon kommer säkert att överraska och ta en hel del poäng. Mm. Jag pratade lite grann med henne och hon verkar ju vara lite på gång här och träna hårt och sådär. Hon har ju fått barn för ett tag sedan, men har effektiviserat sin träning. Så om jag har hört källor av hennes man Axel, som ju spelar här i stormästarturneringen också. Så att här finns det nog förhoppningar om i alla fall att kunna göra ett gott resultat och kanske höja sin rating och sånt. Just det, det är väl också som förberedelse inför olympiaden som går i augusti, där hon ska spela bord 2 tror jag, eller kanske bord 3, jag kommer inte riktigt ihåg. I svenska damlaget. Så om jag sammanfattar här ställan med att Jean Bejon kommer att vinna. Vi har Linus Johansson som gör ett bra resultat och höjer sin ratingtal rejält. Och Elinor Frisk som gör en utmärkt turnering inför OS. Har jag sammanfattat det väl då? Ja, och så gör dessutom Jakob Carstensen i IM-norm. Perfekt!